nationaldagsfirare. Du gamla, du fria. Ja. Så inleds vår nationalsång som vi sjunger på vår nationaldag idag. Och vi högtidlighåller i år att det är 500 år sedan Gustav Vasa valdes till kung av Sverige. Vid mötet i Strängnäs, som var en föregångare till riksdagen. Sedan den 6 juni 1523 har Sverige varit en självständig land och en nationalstat. Under dessa 500 år har det svenska samhället formats och utvecklats. Och vi har mycket att vara stolta över denna nationaldag. För mig har det varit ett privilegium att i snart 50 år få resa runt i landet för att följa den utveckling som ständigt pågår. Att uppmärksamma viktiga frågor och framsteg och ta del av utmaningar. Jag har sett att just friheten och självständigheten har många ansikten. Friheten att få uttrycka sina åsikter. Vår tryckfrihet är den äldsta i världen och har nyligen utsetts till världsminne av UNESCO. Friheten att röra sig i skog och mark. Vår allemansrätt är unik. Friheten att bruka sin jord. Våra självägande bränder har spelat en betydelsefull roll historiskt sett. Frihet att få vara sig själv, att älska den man vill, att ha sin egen trosuppfattning. Frihet att förverkliga sina egna livsdrömmar, men också allas vårt ansvar att våga sträcka ut en hand och hjälpa det som behöver vårt stöd och vårt gemensamma arbete för att skapa en hållbar värld för kommande generationer. Under mina 50 år på tronen har jag fått uppleva en utveckling av samhället som saknar historisk motsvarighet. Sedan Gustav Vasa valdes till kung den 6 juni 1523 har ungefär 20 generationer vuxit upp, levt och lämnat över till nästa. Och vårt land har vid varje tid utvecklats och formats av de människor som bott och verkat här. Och så är det också idag.